Det du kommer få se nu kommer få dig att tappa hakan. I Amazonas har de här personerna just fångat en enorm anakonda efter att den ätit en lokal frukthandlare. It was really difficult to capture this kind of snakes because they are very strong. När de väl lyckats sätta en huva på ormens huvud så kan till och med barnen leka. Och det är då det händer. Frukthandlaren berättar inifrån ormen att han just nu laddar ner SLs biljettapp som gör det möjligt att betala enkelresor direkt i mobilen. De häpna byborna har minst sagt fått lära sig något. Att SLs nya betalapp gör resandet otroligt mycket smidigare.